vår finns ett legestativ, men nu har vi unga tagit initiativ. Utta för Agantha, Nils och Yvonne, ska du bli husker och sklier och sån. Alla ska hämta nå fint som de har, för nu ska vi laga en kämpebasar. Det vimlet av alla slags märkvärdiga saker, från bord utan ben och till lysestaker. Och intäkta ska i sig helhet få gå till lekestativer, till stora och små. Uggla och Pettern och Jonas och jag möttes en dag och gav bygda besked. Passar om söndagen och klocka blir tre. Alla som bor här i bygda blir med. Så fant vi en box och har små pengar i, och samlade ihop det som hade värdi. Det vimlet av alla slags märkvärdiga saker, från bord utan bein och till lysestaker. Och intäkta ska i sig helhet få gå till lekestativer, till stora och små. Adrian kom ut med sex gamla skor, ringaren han tog med sig vasken på do. Jonas på höven som synger i kor har gett bort en sång som en dikte i fjol. Moratel Uggla har gett bort en kam, hur arvet från tanta i Amsterdam. Det vimlet av alla slags märkvärdiga saker, från bord utan bein och till lysestaker. Och intäkta ska i sig helhet få gå till lekestativer, till stora och små. Nå blir det kommet kjøpeledder. Hei, krona 50 øre!